Ja, hon håller på att bli taggad nu. Nu ska han sätta nålen igen. Nu är hon 30. Ja, nu svimmar jag nästa. Jag är helt yr. Ja. Ja. Du får klämma min hand om du vill. Det känns som ett ljud. Sweden, this is what all the fuss was about. It's enormous. Oh, sorry. I just like. Right, yeah.